Sen namnunderskrifter har vi fått in. Alla tycker samma sak. Du har fel, Leif. Du har lagt in någonting som du inte har med att göra. Låt experterna sköta detta, direktör Revolt och hans kollegor. Rädda Rotum, Leif. Ställ upp och säg jag hade fel. Förlåt mig. Tack så mycket för det, herr Assarsson. Ja, inspektör Mård. Nästa man i raden det är fackklubbens ordförande, Tommy Backman. Nej, jag skulle bara säga det att jag känner ju Lars-Erik. Eller ja, Leif menar jag. Solen flörtar med oss när skogen glittrar glatt. När varenda ogräs rensas bort, du är en liten söt rabatt. När som barnen klätt sig fina och magistern kammat våg. När som bara snälla fraser rör sig varenda liten dialog. Då lyfter vi på foten och sjunger till ett datum tog. När som jag får hissa flaggan så den tas av vinden fatt. När som jag får ta min lilla hund till en fjärran liten blomrabatt. När som mina pelargoner jag kan lämna hipp som hatt. När som vi stängt av vår tv-skärm med en mycket svåråtkomlig knapp. Då lyfter vi på foten och sjunger dit en dadum totum. För idag är det kanondag i rotum. När som jag får visa upp mig i min nya dyra dräkt. När som alla får en vimpel var för att vinka med så glatt och käckt. När som jag får sakta glida i en bil på detta vis. För jag ljög och sa att jag var Leif och fick 10 000 spänn i pris. Då lyfter vi på foten och sjunger till betalen toten. För då är det kanondag i roten. Jag har ljugit i hela mitt liv och så hände detta. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn döper jag dig Sesam Coaxial. Cesar Alexander William. Döper jag dig Sissus. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn döper jag dig mjölk, limpa, russin. Bröd 10 kronor.
klart om. Välkommen försvarsminister, välkommen. Varsågod, ta plats. Larsson. Välkommen. Larsson. Välkommen. Larsson. Och nu börjar vi vår demonstration av det allra senaste inom krigsindustrin. Först, the camouflage bomb! Den kamouflerade bomben, en gammal beprövad Rotum-produkt i ny design. Gentlemen, the fighting egg number one!